Ja, fjärde föreläsningen, men innan vi rannar igång med föreläsningen och Arrayer som dagens föreläsning behandlas, så är det några små punkter som är värt att lyfta fram än en gång och det handlar om i den här aktivitetskontrollen. Johan och jag, vi vloggade ju här igår i måndags. Då pratade vi om det här, men det kan vara värt att nämna även idag, känner jag, eftersom jag varit inne och kikat lite hur statusen är. Så det är superviktigt om man är aktiv på kursen och vill förbli aktiv på kursen att man fullföljer den här aktivitetskontrollen och gör det fullt ut också. För det räcker inte bara med att gå in och välja den här gruppen och sen spara mitt gruppval här, utan det är punkt två här som är superviktigt att man gör, och att man dessutom, jag står att man ska göra en commit, va? Men alltså, det måste finnas någonting på GitHub som skvallrar om att man har gjort någonting under kursen sedan den började den 2 september. Så det här gäller ju många, och ni som omregistrerade på kursen, det gäller ju även er också, att ni ska visa att ni är aktiva på den på något sätt, annars så kommer ni att avregistreras ifrån den. Skriver jag för något fel nu, tror jag. Så här får alltså inte se ut i något av er, eller i samtliga repon. Utan något måste innehålla någon commit, va? För det här är ju ett tomt repro. Är det som så att ni har tre tomma repon, så är inte det bra, för då har man inte visat att man är aktiv på kursen. Oavsett om man har, så att säga, klickat i och valt den här gruppen då på kursens webbplats. Utan så här får det inte se ut. Och merparten av er, så ser det inte ut så här heller. Utan där har ni gjort commits och ni har pushat till exercises. Några av er har redan pushat också till examination one också. Men de tre reporna ni har tillgång till i organisationen, ett DV021, får det inte se ut så här i samtliga tre. Okej? Okay? Varför tjabbar jag om det här då? Jo, det är bara för att nu ser ni inte vem som är vem, och det ska ni inte heller göra. Men här har vi lite statistik som jag har i ett kalkylark rörande er som grupp, det vill säga kursdeltagare. Och då ser ju jag här nu då att det är 166 som har registrerat sig på kursen eller är omregistrerade. Det var väl 201, tror jag, som var antagna. Sen finns det de som har tackat nej, och finns sådana som har begärt tidigt avbrott också, sådana här saker. Och av de här 166 så är det 153 som har talat om att man har ett användarnamn på GitHub som gör att vi har kunnat generera upp de här reporna till er respektive. Och av de 153 här så är det 126 som har tryckt upp någonting i något av de här reporna sedan kursen började den 2 september. Och sen är det 103 då, det här kan jag säga, det här plockade jag i förmiddag, så det var inte precis innan föreläsningen. Så 103 är det då som har anmält att de vill, så att säga, vara aktiva på kursen genom att välja den här gruppen på kursens webbplats. Och slår man ihop de här två villkoren som finns, att man ska göra en push och att man ska ha valt den här gruppen, så är det då 93 som har lyckats med detta. Det här betyder helt enkelt då att det är 74 stycken som jag kommer avregistrera från kursen så som det ser ut nu och idag. Så se till att fullfölja den här aktivitetskontrollen fullständigt så att ni inte blir avregistrerade från kursen, om det nu är som så att ni kommer att läsa den då. För jag menar, det finns ju de som till exempel har valt
att svara, liksom fylla i det här, att man vill vara aktiv på kursen men inte har gjort någon push. Det finns ju några stycken som har gjort en sån sak till exempel. Och så finns det de som har gjort tvärtom också, vill jag på säga. Betydligt fler då, här för mig. De som har gjort, anmält att de vill läsa kursen på kursens webbplats men de har inte pushat någonting till något repro. Se till att fullfölja den här aktivitetskontrollen fullständigt så blir det färre bekymmer under resans gång. Frågor på detta? Nej. Ni som sitter här, ni har ju fixat det här såklart. Det brukar vara så. De som mest behöver höra det här är de som inte är här. Vare sig på distans eller här på plats. Nog om aktivitetskontroll. Föreläsningar, då tänkte jag bara skulle visa då. För förra gången var det föreläsning 3 och då hade jag något litet exempel här. Och då har jag skapat ett nytt repro i organisationen 1DV021. Där jag lägger upp de exemplen jag tycker är värda att lägga upp ifrån föreläsningen. Som pratar ju någonting om get middle string här nu. Förra föreläsningen, okej, här har vi funktionen som jag skrev. Lite uppdelad och lite till fixad och med några ytterligare alternativ och några kommentarer också dessutom kanske, va? Varför gör jag då detta? Jo, bara för att när jag sitter och, eller när jag står här och kodar live, alltså det är, jag går in och förändrar så mycket kod som jag skriver, va? Precis som det jag gör när jag sitter så att säga, vid skrivbordet och kodar. Jag har inte en färdig lösning så att säga, utan den blir som den blir och då behöver jag gå in och ändra på så mycket. Och sitter man och skriver av det här, ja, då får man hålla på och sudda och skriva om och sudda och skriva om så himla mycket. Så att då tappar man fokus på det som man egentligen vill säga genom att demonstrera ett exempel. Så, när det är exempel som jag tycker är värda, då kommer jag säga det. Så att ni slipper sitta och skriva av allting som jag säger så att säga. Eller allting som jag skriver. Detta, så ni kan fokusera på det. Och sen kan ni efter föreläsningen gå in och titta på föreläsningen och ha kanske det färdiga exemplet vid sidan om. Okej? Okay? Jag ska försöka göra så. Vad är det som så att ni saknar exempel och sådana här grejer som ni tycker att fasen det där kanske jag skulle vilja haft då som Mats gick igenom. Han har inte lagt ut någonting om det. Säg bara till så fixar jag det. Men det var föreläsning 3. Vi ska hålla på med föreläsning 4. Oh, vad är det för nyckelord här nu då? Ja, array, vad det nu är för någonting. Nollbaserat index, array, literal array, värdetyp, referenstyp, sorteringsfunktion. Vilket är det svåraste? Hur ska ni kunna veta det? Men det absolut viktigaste att ha med sig det är allting från föreläsningen. Ja, annars skulle jag inte stå och prata i 2x45 minuter. Men det är faktiskt begreppen värdetyp och referenstyp att förstå skillnaden på de här två. Det är superviktigt inför fortsättningen. Och det är svårt att förstå skillnaden mellan dem. Jag kommer ihåg när jag en gång lärde mig programmera för alldeles för många år sedan. Det som jag har minne av att jag tyckte var absolut svårast att greppa. Det var arrayer. Och idag förstår jag inte vad det var för någonting jag tyckte var svårt, för det är ju superenkelt. Men det jag kommer ihåg i alla fall, det var att jag upplevde det då i alla fall att det var svårt av någon anledning som jag tyvärr inte kommer ihåg. Men vi ska väl försöka bena ut det här på det ena eller andra sättet. Och kapitlen i kurslitteraturen, avsnitten i kurslitteraturen som jag behandlar, och det som dagens föreläsning behandlar, det är kapitel 4 med data structures. Objects and arrays, och det jag kommer fokusera på här i den här föreläsningen, det är inte objekt utan det är array. Jag kommer nämna objekt lite kort, alltså, men det kommer jag ta en kommande föreläsning. Så finns något som heter higher order functions som jag också kommer att beröra som kortast här också. Kommer ju liksom inte att lägga fokus på egentligen och prata om de här speciella funktionerna som finns i anslutning till arrayer, utan istället så kommer jag trycka hårt på att ja, det här är en array, den kan göra en hel del och väldigt mycket och det går inte att hålla allting i huvudet och i synnerhet inte när man har precis börjat närma sig det här, utan då är det bättre att jag ger hjälp till självhjälp, det vill säga peka ut hur ni hittar information runt omkring arrayer, hur man kan tänka lite när man sitter och stöter på ett problem.
Oftast är det ju nämligen så här att när man sitter och jobbar med en sak och så undrar man, det här, jag vill göra den här saken. Han är inte först på jorden med att vilja göra den där saken. Det är en väldigt, väldigt stor chans att det är redan någon som har gjort det där åt oss. Och då behöver vi lite hjälp då för att hitta vad det är som är gjort. Och då tänkte jag att jag skulle ta och titta lite på den hjälpen som finns online. Där vi kan läsa mer om JavaScript och de olika metoderna som olika objekt har. Som till exempel en array, för en array är ett objekt. Men det är det som ska hända här under dagen, i alla fall är tanken. Så, föreläsning 4 alltså. Vi har ju jobbat med variabler. Och nu vet jag inte hur många är det som har råkat ut för att Standard.js har gnällt på att en variabel är skapad och det borde stå konst istället. Det är rätt många av er som har råkat ut för det där. Ja, jag var tvungen att gå in och uppdatera ett massa material bara för att det är en förändring i hur man tycker man ska skriva JavaScript-kod nämligen. Jag kommer till det här lite grann lite längre fram så ska försöka bena ut det där. Johan och jag har redan berört det där i vloggen från i måndags. Men det här påverkar en hel del av PowerPoint-sliderna. Det påverkar väldigt många av övningsuppgifterna och examinationsuppgifterna också. Och det påverkar sättet som jag kommer att skriva kod och jag kommer förhoppningsvis strula till och göra massa fel här när jag kollar live så ni får se det här och hur man löser det här bekymret egentligen. När jag springer på det här för första gången då tänkte jag då tar jag en lite längre utläggning om det här, okej? Okay? Så har vi det nära anslutning till något bra exempel, men variabler hur som helst, det är ju någonting som vi har för att kunna spara undan ett värde. Johan, jag vet inte, då kanske du får vara med lite. Men, för nu ska jag börja jönsa med. Ni kommer ihåg saker och ting bättre när jag står här och gör bort med lite och sådana här grejer. Vi har ett värde här. 37 säger vi. Hur ska vi få datorn att komma ihåg det här värdet? Jo, vi har ju någon form av behållare. Eller hur? Som vi stoppar ner det här värdet i. Lite fånigt va? Men det är ungefär som att jag skapar en variabel och så tilldelar jag det här variablen värdet. Vadå för någonting? 37 va? Okej. Men det behöver ju inte vara 37. Det kan ju vara något annat värde. Helt och hållet. Som 42. Det är ju jätteintressant att spara det värdet också. Och då behöver jag ju en variabel till då, som symboliseras av en liten kasse. Och det är väl görligt det här när jag har två stycken värden som jag på något sätt vill hantera. Jag har ju två stycken variabler här va, eller hur? Okej, vi säger att jag inte har bara två värden utan jag har en miljon värden istället. Ska behöva skapa en miljon variabler för att hantera en miljon värden. Det verkar orimligt va? Tänk om det vore så mycket enklare om vi kunde på något sätt skapa någon form av behållare som gjorde att jag kunde ha så många värden som jag behövde. Och det är just det som en array är. Ja, här har vi liksom en variabel som innehåller en array som kan innehålla i det här fallet tre olika värden, eller hur? Jag behöver inte skapa tre separata variabler. Jag skapar en array som innehåller i det här fallet tre element som man kallar det. Det behöver inte just vara tre, det kan lika gärna vara en miljon. Det är inte konstigt att skapa en array med tre
element eller en array med 1 miljon element. Däremot så är det ju ingen höjdare direkt att behöva liksom hantera och laborera med 1 miljon variabler för att hantera 1 miljon värden. Det är det som är bekymret här som vi ska försöka lösa då. Och det är det som vi ska ha våra arrayer till. Så det här löser väldigt många, många bekymmer som vi har faktiskt. Förutom att en variabel bara kan innehålla ett enda värde, så kan till exempel en funktion också bara returnera bara ett enda värde. Tänk om vi vill att en variabel ska innehålla flera värden så att säga. Eller att vi vill att en funktion ska returnera flera värden. Typ. Ja, då kommer array, och för all del objekt också, men det kommer jag prata i kommande föreläsning. Men då kommer en array till vår undsättning för att lösa det här. För en array kan ha hur många värden som helst. Ja, det är primärminnet i datorn som sätter stopp, faktiskt. Så hoppas jag har motiverat det här nu då på något sätt, vad det är för något bekymmer som vi står inför och vad det är för något som vi behöver göra för egentligen, och vad har för några verktyg för att lösa det här. Då ska vi titta lite närmare på det här egentligen, en array. En array, okej, där kan man ha flera olika värden ju. I olika element, där varje sån här ruta som det står 12,6, 18,7, 9,8, 13,2, 14,4. Varje sån ruta här kommer jag då att kalla element. Och sen så har vi någonting som heter nollbaserat index. För i det här fallet så har vi då på den första positionen så har vi 12,6, den andra positionen har vi 18,7. Men vilket index har de då? Jo, man börjar på att räkna på 0 och inte på 1. Här pratade jag lite om i förra veckan när vi pratade strängar, att man skulle hämta ut olika tecken och man började på 0. Ja, det är samma sak här när vi kommer på när vi pratar arrayer också, nämligen att vi har nollbaserat index. Man kan jämställa det här med egentligen som en gatuadress. Storgatan, ja, där finns det flera hus. Storgatan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och beroende på liksom det 1, 2, 4, 5 eller om det nu är 6 då, så är det ju olika dörrar man går in i, va? Precis på samma sätt är det här, bara att det finns ju inte Storgatan 0, men här börjar vi på index 0 i alla fall. För att göra livet enklare så ska man se till så att en array innehåller element som är av samma typ. Det vill säga, har vi en array som innehåller tal då, okej, då ska det bara finnas numbers i den här arrayen. Har vi en array som innehåller strängar, då ska det bara innehålla strängar och ingenting annat. Man ska undvika alltså att göra som det avslutande exemplet här, nämligen att ha olika värden i elementen i en array. För då finns det mycket bättre sätt att hantera den situationen. Så vi ska inte blanda ihop en 42 som är av typen number med är meningen med livet som är av typen string med ett booleskt värde som ju true är. Så jag menar, det är ju tre olika datatyper som vi har här i det nedre exemplet. Det är helt okej att göra det här i JavaScript, men vill man göra det svårt för sig så gör man så. Så gör inte så. Vi ska göra det så lätt som möjligt för oss. Så en array säger vi då att den ska innehålla data som är av samma typ. Och är de inte av samma typ, då är inte en array ett lämpligt sätt att lagra det här datat, utan då väljer man istället att ha ett objekt. Men det återkommer vi som sagt till kommande vecka. Okej då, nu är det dags för lite verklighet här på att säga. Hur skapar man då en array egentligen? Ja, det finns lite olika sätt att göra det här på. Så varför göra livet lätt för en när man ska lära sig någonting nytt? Och det är många som, när man läser programmering, varför finns det inte bara ett rätt sätt att göra det här på? Varför finns det flera olika sätt? Ja, då, det beror ju lite på situationen, vad som är rätt. Men det som man definitivt i JavaScript tycker är rätt sätt att göra det här på, det är att när man skapar en array, då gör man det med hjälp av något som kallas en array-literal.
Anledningen till att jag har fått rött streck under values här, det är bara för att jag inte använder values efter att jag har skapat den. Det är det enda skälet. Annars är det helt korrekt skrivet där i alla sammanhang här. Men det som jag skapar här nu då, det är egentligen två olika saker faktiskt. Om vi nu tittar på... Foo här så är det ju... traditionell, vanlig, konstant. Nu har jag skrivit konst framför här också. Foo som jag tilldelar värdet 42. Måste man nästan, i boken tror jag man pratar lite om det här. Lite om stack och heap och såna här grejer. I något kapitel som jag inte kommer ihåg i huvudet nu bara för det. Men här är det då den avgörande skillnaden egentligen emellan en array och en enskild variabel som innehåller ett värde, va? Ska jag rita på tavlan, Johan? Är tanken. Ja, de syntes ju väldigt bra de här pennorna, men de har tagit slut på en vecka. Mm. Ser ni någonting längst bak överhuvudtaget eller? Ja. Knappt. Nej. Det här är ju hur som helst ett number, 42 är ju ett number. Och den är av värdetyp. Values här refererar till en array och en array här symboliseras då av de här hakparenteserna. Så det här är alltså en array litteral. Men det som händer här, det är ju faktiskt två olika saker. Här har vi själva array litteralen. Men så behöver man ju så att säga kunna kommunicera med den här arrayen också. Det är det som man har values till. Och min hand är det som är values som refererar till array-litteralen. Va? Två olika saker här. Dels själva objektet i sig. Mm. Och sen så har jag själva values. Values använder jag för att referera till det här objektet. Den här. Arrayen, för en array är faktiskt ett objekt i JavaScript. Så jag använder min hand för att referera till kassarna här, vad som hänger ihop. Medans i det här fallet här så innehåller ju den här kassen värdet i sig, ja. Mm. Värdetyp, referenstyp, så behöver vi ha två saker. Jag ska försöka fixa en penna i rasten som funkar så att jag kan rita upp lite. Så en array, den kan man skapa. Och när man skapar den på det här viset som jag har gjort här nu, som är markerat, så skapar man en tom array. Det finns inga element, det finns bara liksom en array som är tom. Vi kan också skapa med en gång en array här som innehåller, i det här fallet så är det tre strängar. Och där har vi då vår referens, min hand va, cars, som refererar till en array som har tre element. De här tre elementen utgörs i det här fallet av tre olika strängar. Det är de två sätten som man kan jobba med det här på egentligen, och 9 gånger av 10 så gör man det. Det finns ytterligare sätt som står längre ner här där man skapar ett nytt array med hjälp av new array som det står där. Men det här är inte ett rekommenderat sätt att göra det här på. Det finns situationer där det här är användbart. Men det är få tillfällen som man använder sig faktiskt av new array.
Och som sagt, man brukar säga att det inte är rekommenderat att göra det. Och så motiverar man det där på lite olika sätt. Men vi nöjer oss bara med att säga, ja, de två översta där, alltså med hjälp av en array literal skapar array på det viset, så får ni inga som helst bekymmer. Okej, det är ju kul att skapa en variabel. Det är ju kul att skapa en array. Men hur jobbar jag med en array? Variabler och sånt där, om det var heltal eller numbers-tal i de där, så var det, kunde man ju addera, subtrahera och multiplicera och vad det nu är för någonting man gör med det, va? Men hur jobbar man med en array då? Ja, det kan man ju fundera lite över. Jag tar och gör som så att jag kopierar det här exemplet. Och sen tar vi lite luft här och där för att det ska bli enklare att ta till sig och läsa och förstå exemplet. Och eftersom jag har JavaScript Standard Style installerat här och aktiverat också, så, för då står det JavaScript Standard Style här nere i nedre delen längst ner till höger blir det. Så när jag sparar det här, jag har konfigurerat det här på det här viset också, så fixas alla eventuella fel till. Okej. Ska vi bara titta lite på vad det är för något som händer och sker här nu då. Nu ser ni väl ännu bättre ni som sitter längst bak där, va? Så, arrayen, de skulle ju innehålla en typ av data. Okej, då skapar vi en array-literal här som innehåller hur många värden då? Jo, eller hur många element? 1, 2, 3, 4, 5. Jo, arrayen innehåller 5 element. Okej? Och sen så använder man temperatures för att referera till den här arrayen. Och ska vi hämta ut det fjärde elementet, alltså 1, 2, 3, 4, med andra ord värdet 13,2, då är jag tvungen så att säga att tala om att det är minsann på Storgatan 3 som det här finns. Eller 4. Förlåt mig. Nej, just det. Nollbaserat index var det. Så index 0, 1, 2, 3. Så adressen, ja, temperatures som refererar till den här arrayen. Och sen så har vi då det tredje elementet. Eller rättare sagt, förlåt, oj då. Det fjärde elementet som befinner sig på index 3. Återigen, nollbaserat index. Och där, genom att skriva på det här sättet nu då, så kommer jag åt just det värde som finns där. Så det här ger mig värdet som finns på den fjärde, eller i det fjärde elementet. Så den kommer jag alltså skriva ut här, 13,2. Så när man skapar en array då använder man hakparenteser som ni ser här på rad 4. När jag ska plocka ut information ur en array, då använder jag också hakparenteser. Och sen så anger jag ju då vilket index i arrayen som är intresserad av att hämta ut informationen från. Jag kan ju inte bara läsa information från en array, utan jag kan ju förändra information också i de olika elementen. Att det står const temperature där på rad 4, det har jag aldrig behövt kommentera tidigare eftersom jag alltid skrivit lätt. Men i och med att den nya kodstandard så måste jag skriva konst här. Men det här innebär helt enkelt att det inte är själva arrayens innehåll på något vis som är konstant. Utan det är att temperatures just refererar till den arrayen och ingen annan array. Det är det som jag låser med konst. Det är det som blir konstant. Så jag kan inte här. Sätta om den här, att temperatures ska vara refererat till en helt annan array. Det får jag inte göra eftersom det står konst.
Vill jag göra en sån här sak, då måste det stå lätt. Då kan jag sätta att den här ska få ett helt annat värde. Och ger jag inte den ett annat värde, då kommer den att gnälla här på att precis det som jag har varit uppe på här nu. Temperatures is never reassigned, use const instead. Jag sätter aldrig att temperatures ska referera till ett annat värde på något sätt. Och av den anledningen så säger kodstandarden från och med, ja, när det nu var de ändrade på det, det kommer jag faktiskt inte ihåg, att det ska stå const där istället. Men det är ju fortfarande som så, jag kan ju byta ut ett värde i arrayen. Stoppa in ett helt annat i det andra elementet här. Så det andra elementet kan jag byta värde till 4,2 istället till exempel, om jag vill det. Det här är alltså ett sätt för oss då, istället för att ha fem olika variabler så har vi en array som innehåller fem olika värden. Och för att kunna identifiera vilken av de här fem värdena som vi vill jobba mot, vilket av de fem olika elementen vars värden vi vill jobba mot, så använder vi oss av index, och då indexet skriver vi inom hakparenteser. Ibland vet man aldrig, liksom, när man, som det här så är det hårdkodat att det är fem stycken element, men förutsättningarna kan ju förändras. Ibland kanske den innehåller 39 element, nästa gång kanske det är 2347 element, nästa gång är det 2. Så det vore rätt så bra om man kunde fråga en array, hur många element har du? Och det är precis det man kan göra då genom att använda sig av egenskapen length. Ingen funktion, ingen metod här, va? Det står inga parenteser efteråt. Det här är en egenskap, och den här ger hur många element som finns i den här arrayen som temperatures refererar till. Och den ger tillbaka värdet 5. 0, 1, 2, 0, 1, 2, 3, ja, 5, va? De här tre kassarna då igen. Skulle jag fråga om längden på den här så skulle jag få tillbaka 3. Och det högsta elementets index är alltid längden minus 1. 5 minus 1, det blir 4, va? I det här fallet när vi har 5. Nollbaserat index tjatar om en gång. En väldigt vanlig sak som man vill göra när man har en array, det är att man vill gå igenom arrayen. Loopa igenom den, eller vad man nu använder för uttryck. Iterera över en array. Jag vill gå igenom den element för element för element för element. Och en väldigt vanlig konstruktion är då att använda en for loop. För vi vet exakt hur många gånger vi ska göra en sak, va? Det är ju så många element som finns i arrayen. Så, och vi börjar alltid på noll, så av den anledningen här på rad 18 då, så skapar man en variabel i här. Och det här är gammal historia varför man har just i som symboliserar det här. Okej, vi jobbar med index, i är ju första bokstaven i ett index. Men det här kommer faktiskt från ett programspråk som heter Fortran, där man skapar ett heltal genom att inleda deras namn med ett i till exempel. För integer. Heltal. Och så blir det en kortform för det här, och sen så har det här hängt kvar på något sätt. Så därför så kallar man det här i ofta. Vi börjar med att sätta den till 0, och hur länge ska vi hålla på? Jo, ända upp till längden på den, va? Inte till och med, utan till, så det står ju mindre än där, va? Så om vi tittar på det här där uppe, så var det ju 5, eller 5 som längst var. Så länge som i är mindre än 5, så fortsätt att loopa här. Och sen så det den gör här på rad 19, det är att den plockar ut ett värde ur det enskilda elementet och konkatenerar ihop det där till en sträng, va?
Och den här loopen går ju 4-5 varv, va? Sen bryter den och sen så på rad 22 så skrivs det ut den här strängen. Så när vi har med array att göra så är det väldigt, väldigt vanligt att vi tar och loopar igenom hela arrayen med en for loop. Det här är definitivt det mest traditionella sättet att göra det här på. Och det är det här sättet som, ja, ska man kunna ett sätt att göra det här på så är det här sättet man ska kunna det här på. Men som jag har sagt här någon gång redan under föreläsningen så finns det flera olika sätt vi kan göra saker och ting på. Och det är det som ställer till det. Så jag tänkte jag skulle ställa till det lite. Nämligen jag ska ställa till det på så vis att jag ska visa alternativa sätt att göra det här på. Men jag tänkte först och främst att vi kanske skulle köra debuggen på det så att vi ser hur det här fungerar. På något vis i alla fall. Vad har jag här? Jag har en launch och allting sånt där, så det ska inte vara något bekymmer. Då behöver jag bara sätta en brytpunkt här. Och nu är jag inne i app.js och här ser jag då i launch här nu att det är just app.js som jag börjat exekvera också. Så det lär ju funka bra. Så trycker jag på FM i det här fallet. Och då har vi fortfarande temperatures undefined för jag har stått på tur att exekvera den här satsen. Så gör jag väl det. Och det som händer då det är ju att det skapas en array med 5 element som har de här värdena. Och sen så kunde vi göra som så att vi hämtar ut det tredje 0, 1, 2 och sen så kunde vi inte se fler heller, tusan också. Men vi stegar den instruktionen i alla fall. Och 13,2 skrivs ut i debuggfönstret där. Sen ska vi då se vad som händer här när vi tar och ändrar på elementet som ligger på index 1. Det borde vara det andra värdet, va? Så det andra värdet, det vill säga 18,7 här nu då, borde förändras nu till 4,2. Och det gjorde det ju också som tur var. Så okej, nummer 1 det var så det andra nollbaserat index. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det, kommer ni ihåg det? Mm. Sen så ramlar vi väl neråt här i den här lilla for-loopen då, där vi ska ta och gå igenom det här. Och output är ju en tomsträng till att börja med. Och sen så tar vi väl och går igenom den här for-loopen steg för steg. Och temperatures i, ja, vad har i för något värde? Jo, det har värdet 0, så den borde ju plocka ut värdet 12,6, va? Och lägga till strängen plus ett mellanslag. Och det är just precis det som händer som ni ser där ute till vänster, va? Sen därefter så räknar vi upp i till ett nytt värde och undersöker om den fortfarande är mindre än 5. Och det är den ju, för nu är ju i 1 och då plockar den ut nästa värde som är 4,2 och 12,6 mellanslag, 4,2 mellanslag, va? Och sen så vevar vi igenom det här. Ända tills vi är färdiga och i har värdet 5 och 5 är ju inte mindre än 5, eller hur? Och det är väl tur det, för vi har inget femte element. Förlåt mig, sjätte element. Utan då bryts loopen och sen så presenteras den här strängen genom att vi skriver ut den med hjälp av konsol.log. Så när vi jobbar med arrayer och då jobbar vi med index och då är det vanligt att man använder en for loop. Återigen, är det någon konstruktion som man bör känna till och förstå hur den fungerar då i samband med array när man loopar igenom en array, så är det den här. Men så finns det ju andra sätt att göra det här på. Såklart. Varför ska vi göra det lätt för oss?
det finns ju inte bara en typ av for-loop. Det finns ju for each, for in, for off och vad det nu är för någonting. Och den jag tänkte titta på här nu då, det är den for in här. Förlåt mig, for off är det jag ska titta på. Ja. Den är lite speciell, den som jag hade framme där. Vilken var det jag tog nu då? Ja, sån. Den ska det vara. För då jobbar man med någonting som kallas en iterator, men det behöver ju inte om vad det innebär, utan ska bara titta på hur, att den här faktiskt fungerar på samma sätt som en for loop. Fördelen med att använda den här, det är det att vi inte behöver bry oss om index, utan det där fixar JavaScript i alla fall. Så den här itererar igenom arrayen också, fast den gör det på automatik beträffande indexen. Så det behöver jag inte hantera ens. Så exakt samma sak uppnår jag med hjälp av den där koden istället. For-loopen med let i tilldelas 0 och så vidare blir exakt samma sak i slutändan här som på rad 22 när jag har en for-off-loop istället. För att jag slipper hantera index. Båda två fungerar gentemot en array. Vilken av de här konstruktionerna är bäst att använda då? Ja, den man förstår. Och har ni aldrig sysslat med det här tidigare så välj for-loopen översta där i första hand och lär er hur det där fungerar innan ni närmar er kanske en for-off-loop. Va? Sen kan man ju fixa de här grejerna på en one-liner också. Men det är ni inte intresserade av. Det brukar ni alltid vara. Så den kan ni få. Rakt upp och ner här. Så, färdigt. Nu har vi någonting som heter join. Och det var ju lite det här som jag pratade om inledningsvis. Att är det någonting man vill göra så är ni inte först på jorden om att vilja göra det här. Det finns jättemånga som vill att slå ihop värden i en array och komma separera dem eller separera dem med ett mellanslag eller vad det nu är för någonting. Det har hänt några gånger här på jorden så länge som vi har haft arrayer och anledningen till det är att någon har skrivit en funktion, en metod som heter join som just fungerar väldigt bra ihop med just arrayer. Så det enda som man talar om där, okej, vad har vi arrayer någonstans? Temperature, okej, joinar alla de där elementen, respektive element med ett mellanslag. Så kör jag det där, så borde det dyka upp 12,6 och så vidare. Va? Men nej, men det där vill jag inte ha. Det ska ju vara såklart ett komma emellan istället. Okej, då får jag väl komma emellan då. Och någon anledning ska stå Mats emellan värdena där också. Jag menar, närmast problem. Det är bara liksom skicka med den strängen som vill ska skjutas in med de olika värdena. Okej, varför visar jag det här? Varför lägger jag tid på det här? Jo, var ska vi gå någonstans? Blir det bra här? Eller? Ja. Längd var ju en egenskap här och liksom hur man hanterar array och allting sådär. Var någonstans hittar vi det där? Och man kan ju klicka på den här länken som man inte kommer ihåg i huvudet. Men det är ju bökigt som tusan. MDN, det kan man kanske komma ihåg. Mozilla Developer Network. Eller någonting sånt där står det där för. Array. Length. Eller, jag kommer inte ihåg length, jag kommer bara ihåg array. MDN array. Ja, jättebra. Developer Mozilla org. Ja, den där kan vi lita på. Det står inte på Wikipedia.
Här har vi den officiella dokumentationen till JavaScript, MDN WebDocs. Så vill man veta någonting om array, MDN mellanslag array, färdigt, så kommer vi, ja, så får man väl klicka på någon schysst länk då som leder en just in till developer Mozilla.org också. Och här hittar vi någonting som heter egenskap, här hittar vi metoder. Och egenskapen har vi, som jag berört, det var ju length till exempel, vad är det för något? Ja, okej, bara för det så kunde du inte visa någonting. Ja. Ja, det står lite beskrivet om vad det här är för någonting, va? Och framförallt så finns det ju jättemånga olika grejer här. Så concat, copy, width, entries, every fill, filter, find, flat, for each, includes, join. Uh-huh. Det var ju den jag använde ju. Join method creates and returns a new string by concatenating all of the elements in an array. Yes, indeed. Det var precis just det som hände, va? Så är det som så att man sitter med en array, man vill göra någonting och sen då tycker jag då ska man bandmanna börja med att titta här, finns det någon färdig metod för det? Och så får man läsa dokumentationen. Oj, läsa dokumentation, vad jobbigt att förstå. Ja, men det är bara att börja lära er alltså, för det här är räddningsplanka i all framtid sen. Det står inte någon över axeln som talar om för hur ni ska göra saker och ting, utan då måste man läsa dokumentation och ta reda på det. Så det är bara lika bra att vänja sig vid att behöva och göra det, tycker jag. Och som sagt, jag kommer inte stå här på någon föreläsning och gå igenom alla de här metoderna och vad de gör. Det står kanske lite tips på en del övningsuppgifter. Att i min lösning så har jag minsann använt 3-4 av de här kanske. Då kan man ju gå in och läsa dokumentationen och få lite förståelse hur vad de här olika metoderna gör. Efter pausen, för då ska vi ta 10 minuters paus, eller jag ska ta en leta penna paus. Så ska jag behöva rita lite på tavlan när vi kommer in lite mer på det här med värdetyper och referenstyper. För det är det vi tar efter pausen. Innan pausen här nu då så pratar vi lite om... Kom loss då. Att jag skulle börja prata om värdetyper och referenstyper. Det skiter vi. Nej, tills vidare i alla fall. För det var några frågor här som jag tänkte som kom precis på slutet där innan pausen, så det är lika bra att vi bena ut det där. En fråga var, varför börja med att skriva let output här? Ja, det där har ju att göra med att bygga vidare på den där tomma strängen, för två stycken apostrofer precis intill varandra skapar faktiskt en sträng även om den är tom. Precis som två stycken hakparenteser skapar en array men utan element. Så när vi ska skapa en sträng som inte innehåller någonting annat än att den är en tom sträng som man kallar det här, så skriver man på det viset. Sen så adderar man ju nya strängar här, konkatenerar nya strängar, och det är precis just det som händer i for-loopen här med plus är lika med, va? Men för att jag ska kunna bygga vidare på något, då måste jag utgå ifrån en startsträng, i det här fallet en tomsträng. Så det är av den anledningen som det står som du gör beträffande let output här. Och let står det ju här bara för att outputs värde kommer att förändras gång på gång på gång, så den ska variera. Den är en variabel, så inte en konstant i det här fallet. Jaha, så var det någonting annat angående med metoderna och det här. Ska vi bara se om jag hittar det någonstans. Det finns en hel del saker här som jag använder mig av som jag inte vill förklara riktigt än. Och det här är ju definitivt en sån sak. Som ni ser så rör det här dokumentationen här, det var den vi tittade på tidigare, så rör den här array som det står längst upp till vänster här, va? Och sen så finns det ju här under längst till vänster lite olika rubriker som properties, methods och så vidare, va?
Det där vill inte jag prata om riktigt än vad det här är egentligen. Men om vi tittar på egenskaperna längst upp där så har vi använt oss av en norm redan här i några exempel längt. Och vad är det då för skillnad mellan en egenskap, en property och en funktion eller metod som det står här. Funktioner och metoder, function och methods, samma sak kan vi säga att det är tills vidare så släpper vi den frågan. Men vad är det för skillnad på en egenskap, property kontra en funktion, metoder då? Ja, en property där använder vi längst bara rakt upp och ner och vi skriver inga parenteser efteråt. Parenteser efteråt använder vi enbart när det är frågan om funktioner eller metoder då. Så längst är en egenskap och den använder vi bara rakt upp och ner precis som de gör i det här fallet. Inga parenteser efteråt va? Utan den ger värdet direkt bara rakt upp och ner. Sen en annan fråga som kom här också. Är det okej att använda concat, copy within entries, every fill filter och så vidare? För det står ju prototype före. Är det här bara en prototyp liksom? Är det något temporärt, något som håller på att utvecklas? Nej, det har en helt annan innebörd. Välkommen om några veckor så får ni reda på innebörden i sig. Utan man skriver bara på det här viset. Ja, och sen när ni skriver någonting, om vi då går in och tittar till exempel på den som jag använder mig av, var ju join, så finns det säkert något trevligt litet exempel. Så ser ni att man skapar alla överst med var, eftersom den här dokumentationen har några år på nacken säkert. Så står det elements, så står det fire, air, water. Vi skapar alltså en array som innehåller tre element. Och är det som så att vi vill slå ihop dem där och separera elementens olika värden med kommatecken så görs det på automatik. Så då ser ni då står det elements.join. Oh. Men när vi tittar här ute så står det ju array prototype join. Det finns ju inte ett ord här någonstans om när vi använder oss av join runt kring prototype. Och det ska det inte heller göra. Och ni behöver inte känna till vad prototype är för att till exempel använda join eller om någon av de andra metoderna som finns knutna till den här klassen faktiskt som heter array. Vi kommer till det där med prototyp och sådana där grejer för det har att göra med egentligen hur man delar kod mellan flera olika objekt kan vi väl uttrycka det. Men man bara skriver bara join här egentligen. Hittar vi någonting där det står array prototype.push, okej, då skriver jag vad min nu referensvariabel heter elements.push om jag nu vill lägga till ett kort till exempel. Jag behöver inte bry mig om det här med prototype nu. Sen är det jätteviktigt att man förstår vad de olika skillnaderna är för något och innebär. Okej, då hoppas jag att det blev någorlunda besvarat det där. Annars så finns det väl någon säkert att vlogga runt omkring det där på fredag. Vem kan veta det då? Nu försvann Johan också, det var ju synd. Men värdetyper och referenstyper i alla fall. Det här är viktigt att man förstår skillnaden. Och förstår ni inte idag, förstår ni inte alltså efter att ha pratat om det här, inte det hela världen. Se det här som en introduktion. Det här kommer ni förstå skillnaden av vad det lider. För det här brukar vara en av stötestenarna som finns när vi börjar programmera. Fick en fråga här på Slack om det är som så att push funkar med en array skapad med konst eller inte. Jag återkommer med det för jag har lite exempel på just sådana saker i slutet på föreläsningen. Vi kan ju ta och titta på det här exemplet lite närmare.
tar vi bort det här kanske. Inte bara kanske, utan vi gör det. Så där har ni lite kod som har att göra med en värdetyp. Vi skapar en konstant här som vi väljer att kalla dog age, tilldelar i värdet 7. Anledningen här till att jag använder konst här, det har att göra med att jag inte förändrar dog age värde i koden som är skriven här, va? Så därför så väljer jag att ha den som konst. Jag skulle också kunna ha den som lätt. Men då får jag ju det här felet som att dog age is never reassigned, det vill säga vi tilldelar den aldrig något nytt värde. Använd konst istället för lätt, för det här är ingen variabel, den beter sig precis som en konstant, så använd konst. Då gör vi det. Så vi skapar en konstant dog age som vi ger värdet 7. Vi skapar en variabel som heter cat age. Vi tar och skriver ut det värdet som dog age har, och det blir ju 7. Vi tilldelar det värdet som cat age har. Vi tilldelar cat age det värdet som dog age har. Det vill säga, efter den här satsen så kommer cat age ha värdet 7. Därefter, omedelbart därefter, så nästa sats här på rad 9, så förändrar vi cat age värde från 7 till 3. Därefter så skriver vi ut på rad 11 och 12 de två olika här nu då, cat age respektive dog age, deras värden, va? Vad är det som skrivs ut? Typen 3. Förlåt? Värdet 3 kommer definitivt att skrivas ut, ja, på rad 11. Och vad är det för någonting som skrivs ut på rad 12? Förlåt? 7. Det här var så lätt så det var svårt, för det måste vara någon slamkrypare. Eller? Nej, det är precis så som det är. Vi kör det här i debaggen. Cat age undefined, dog age undefined, va? Fine, bra. Dog age får värdet 7. Vi skapar cat age, okej. Okay. Vi skriver ut det värdet som dog age har, fine, bra. Cat age får det värdet som dog age har. Båda har nu värdet 7. Inga konstigheter så långt. Vi förändrar cat age värde och sen så skriver vi ut cat age värde och dog age värde. Och 3 respektive 7 kommer att skrivas ut precis som ni ser till vänster vad de har. Ja, solklart, för det här är värdetyper. Jag menar att jag tilldelar cat age värdet 3 påverkar ju inte dog age överhuvudtaget, eller hur? Ja, det är så självklart så att det är uppenbart så att det blir svårt när jag påpekar det här, va? Så vad är det han står där och idisslar om? Jo, för nu kommer vi att titta på exakt motsvarande sak, men nu kommer jag inte ha ett datatypen number som vi jobbar med, utan vi kommer att jobba med, gissa vad? Jo, en array såklart idag, va? Och en array, det är ingen värdetyp. Det är en referenstyp. Nu ritar jag på tavlan, Johan. Och i boken så använder man två olika begrepp här, nämligen beträffande värdetyper och referenstyper, så har man lite olika sätt att resonera runt omkring det här, och ett sätt som jag själv har använt innan jag läste den här boken, så därför känns det bekvämt och bra, och det hjälper mig så att säga att tänka runt omkring det här, va? Jag kan ju inte överföra till er hur saker och ting ser ut i min hjärna, och det ska ni vara jävligt glada för. Men däremot kan jag liksom försöka ge verktygen för att skapa egna metaforer runt omkring saker och ting, va? Och det här är väl ett sånt försök då. Minnet, det delas upp i två olika delar. En del som man kallar stack och en annan del som man kallar heap. Stacken, när vi jobbar med den är begränsad.
Även om liksom du har 4 gig primärminne i din dator så kan vi inte använda 4 gig primärminne till stacken, utan det är några megabyte, 1 megabyte kanske. Jag har ingen koll på hur det ser ut just för tillfället. JavaScript, hur mycket som den tillåter. Men om vi nu tittar på vad som händer egentligen när vi skapar de här variablerna dogH och catH. Här, vad är det för någonting som händer och sker då? Jo, någonstans på stacken så läggs det upp ett visst utrymme för att hålla ett värde. Och i det här fallet så är det värdet 7. Så det läggs upp 64 bitar just när vi håller på med JavaScript. För ett number är alltid 64 bitar. Och det är den som är dog H, va? Och det som händer därefter sen, det är ju liksom när vi tar och skapar catH, ja, då skapas den också på stacken. Och när man bara skriver det rakt upp och ner, precis så som det står i exemplet här nu då, så ger vi den ju inget värde, va? Men då håller den faktiskt ett värde undefined. Den är inte definierad. Sen när vi tilldelar catH det värdet som dogH har, vad händer då? Jo, det som händer, det är ju att vi tar värdet som dogH har och sen ger vi det till catH. Och på båda ställena så finns det en 7a, va? Vi ger den ett nytt värde. Och det som händer därefter i programkoden, vad var det? Jo, att catH tilldelades värdet 3. Bort med 7an där för catH och in med en 3a där. DogH helt opåverkad, va? Dess värde förändras inte. Och det här har att göra med att den här 3an och 7an, det är ju av datatypen number och ingenting annat. Och number, det är en värdetyp. Och så här är ju inget svårt. Va? Varför lägger jag tid på det här då? Ja, jag ska väl försöka göra det lite svårare för er då, va? För då tänkte jag att då går vi tillbaka till den här. För det som är markerat här nu, kodexemplet här nu då, värdetyper och referenstyper i den bilden. Det var ju det som man gör med värdetyper. Okej då, då ska vi göra exakt samma sak. Fast nu ska vi jobba med en array istället för ett värde av typen number. Så då gör vi likadant där. Kopierar dem där. Och sen så in med det här i det här lilla exemplet. Det är bra att stoppa det där också. Och sen så skulle vi ha lite luft här också. Och nu har jag skrivit det här på ett sånt sätt så att det ska påminna väldigt mycket om det tidigare exemplet. Sen att det blir ett rött streck under figures här, det får vi svälja. Men det har att göra med att den tycker att jag ska skriva konst framför den redan där. Skulle jag tro i alla fall. Never reassigned, use const instead, yes. Ja, vi bryr oss inte om det, för annars så påminner inte det här riktigt om det förra exemplet där jag hade en värdetyp. Men det är fortfarande samma frågor som det gäller här då. Okej, vad är det för något som händer i koden här när vi kommer åkande? Jo, numbers. Vi skapar en array som innehåller 1, 2, 3, 4, 5 element. Där respektive element har värdet 5, 8, 7, 1 och 6. Okej. Vi skapar en variabel som heter figures. Den blir undefined, precis som catH, va? Vi tar och skriver ut det som numbers refererar till här. Det vill säga den kommer att skriva ut den här arrayen 5, 8, 7, 1 och 6. Eftersom numbers refererar till den här arrayen. Sen säger vi, precis som vi gjorde då, att catH skulle vara lika med dogH. Så säger vi att här att figures ska vara lika med numbers. Okej. Okay. Och sen så ändrar vi på det första elementets värde från 5 till 42. Och sen så tar vi och skriver ut figures och sen så skriver vi ut numbers. När vi skriver ut numbers här så skrivs det ut 5, 8, 7, 1, 6. Vad skrivs ut när vi skriver ut figures här? Kan ni fundera ut det, tror jag.
42 får vi på förslag. Fler förslag. Jag var inte nöjd. Jag vill ha fler. 42 8 7 1 6. 42, det var ju rätt till 20% i alla fall, men 42 8 7 1 6, det är rätt till 100%, för det är precis just det som skrivs ut. Kom, nu har vi pratat och behandlat rad 11. Nu tittar vi på rad 12. Vad skriver rad 12 ut? För det som vi kom fram till här, det var ju att det skrivs ut 42 8 7 1 och 6. Frågan gäller här nu då, vad skrivs ut här? Har du några förslag på det? Vad är det för någonting som kommer skrivas ut när du skriver ut numbers här då? Ja. Samma. Det kommer att skrivas ut samma, sägs det här. Och samma i det här fallet, 42 8 7 1 6. Är det någon som har en avvikande uppgift, mening med det här, uppfattning om det här? Den skriver ut en femma istället för 42. Några andra idéer? Det blir en massa rött här, men det skiter vi. Det ser för jävligt ut. Nu ser det jättebra ut, tycker jag. Har vi fler idéer om vad som kan skrivas ut, eller? Ingenting kommer att skrivas ut i uppenbarligen, för ingen säger ingenting. Nej, men ja, vi nöjer oss med de här två, för det är väl de två kanske som är rimliga, va? Okej då. Den där första här då. Hur många tycker att det där verkar vara jättebra förslag? Om man får bara rösta på en. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, bra. Det var 5 stycken där, och så är det väl resten på den här då. Eller? Och ni övriga som inte räcker upp någon hand då, ni tillhör de här som där ni inte tror att det är någonting som skrivs ut då. Mm, ja. Någonting skrivs ut. Johan, nu får du komma fram här. Ja, men du får stå här. Så här någonting, och jag kommer stå här. På något sätt. Ska vi se, vad fasen var det för kodexempel? Det var 5 som vi började med, va? Ja, bra, tack. Okej, här har vi en array då. Det är inte 5 element, det är 3. Okej, men det ställer väl inte till det. Jag är numbers. He's figures. It figures. Or? Ja, Johan är figures i alla fall. Och jag stoppar ner en femma här som skulle ligga i det första elementet, va? Nu pratar jag nästan göteborgska. Men det ska jag inte göra. Där har du en som det står 42 på. Jaha, ska du vara så pedagogisk, nej, så att du skriver? Nej. Okej, okay. Jag är... Fan är jag för något? Numbers. Mm. Och Johan är figures också. Ja, sådär. Vi håller samma. Och Johan ska stoppa ner en 42 i liksom det första elementet. Okej. Okay. En array, 2 referenser. Jag är numbers, Johan är figures. Allt som Johan gör påverkar exakt samma array som jag håller i, va? Ett objekt, en array. 2 olika referenser till ett och samma objekt. Det är ungefär som vi har en hund och 2 hundkoppel. Som är kopplade till samma hund, va? Ett sätt att se på det här. Tack. Så, okej då. Då tar vi en ny omröstning här då. Nu hade vi det här förslaget. Vi hade 2 olika alternativ på rad 12 vad som skulle skrivas ut. Det var 42, 8, 7, 1, 6. Det blev nästan en peer instruction av det hela, Johan. Och sen så har vi det andra alternativet 5, 8, 7, 1, 6.
Vilket av de här två alternativen är det som är det korrekta? Om vi tittar på den första, 42876, hur många är det som tycker att det är ett bra sätt? Eller ett troligt sätt? Ja, jag kan säga att det är betydligt fler händer i luften nu i alla fall. Grattis, det är ni som är vakna. Resten som inte räckte upp handen fattar ingenting. Och det gör ingenting, för det var precis som jag sa, det här greppar man inte i första taget. Utan det här är bara första steget att greppa det här. Men det är faktiskt som så att okej, både figures och numbers refererar till samma array. Så oavsett om jag jobbar med numbers eller om jag jobbar med figures så är det samma underliggande objekt som påverkas. Då kan vi ta återgå här till vår stack och vår heap. För när man tar och skapar en array här nu då på heapen här. Så har vi ju skapat en array på heapen, för den får inte plats på stacken, arrayen, utan den måste ligga på heapen, den måste ligga utanför stacken, och den skulle innehålla 5 element, va? Vad det nu var, 5, 8, 7, 1, 6. Och inte nog med det, när vi gjorde den här så är det två saker som har hela tiden händer. Dels så skapar vi en array och initierar den till att de olika elementen innehåller ett visst antal värden. Sen dessutom på stacken så har vi en referens som vi sparar undan. Som refererar till vår array här. Det var ju jag som var numbers, min hand höll ju den där, va? Sen lite senare så i programkoden så skapar vi en variabel som heter figures. Och figures lite längre fram satte vi att den skulle vara lika med numbers. Och vad har numbers för något värde? Jo, det är ju den där referensen till det där arrayen, det vill säga exakt samma underliggande array. Om man ska vara riktigt petig, så hur många är det som har på med C och C++ här då? Okej, pekare är jättekul, va? Ja, det heter inte pekare här, utan det heter referenser istället. Men det är samma sak, same same, but ja, inte alls olika. Det som finns här på stacken, det är helt enkelt adressen i minnet någonstans där den här arrayen finns lagrad. That's it, det är inte konstigt än så, eller så konstigt är det kanske. Men en referens i alla fall, är därför det här kallas en referenstyp. Vi vill inte ha några lösa hundar springande omkring. Vi vill inte ha några lösa arrayer springande omkring. Så därför så sätter vi ett koppel på hunden. Och därför som vi sätter en referens kopplat till en array, va? Så om jag nu skriver figures 0 är lika med 42. Vad händer då? Jo, det första elementet i den arrayen som figures refererar till får värdet 42. Och när jag tar sen då och skriver ut det array som numbers refererar till så är det exakt samma array. Så då såklart så skrivs ju 42 ut också, va? Värdetyp det är number till exempel. Ja. Och de där figures och numbers är ju variabler eller konstant som refererar till en array. Och en array, vad är det? Jo, det är någonting som vi kallar en referenstyp. Vi behöver alltid ha en referens för att kommunicera med arrayen. Och det här fungerar på samma sätt sen nästa vecka, eller om det är nästa vecka igen, jag kommer inte ihåg. När vi kommer till objekt. Det här är rätt bra för att man förstår. Bli inte superstressad om man inte hänger med på det här just nu. Bli inte superstressad om man inte hänger med på det här imorgon eller övermorgon. Nästa vecka så är det bra om man har något grepp om det här, va? Okej. Så kan vi se här då. Man kan ju beskriva de här sakerna på jättemånga olika sätt. Jag har fått en fråga här. Kan man säga att en värdetyp kopierar ett värde? Vi kopierar ju 7:an från dog age till cat age. Medan en referenstyp länkar ett värde.
Ja, tänk så om det passar dig bra. Det är inte mig någonting. Rent tekniskt så håller jag inte med. För vad är det för någonting man gör här? Jag nämnde lite förbigående att det som står här, det är ju någon adress någonstans i minnet. Det är ju den adressen som man kopierar, visst ett värde här också, men det är skitsamma. Det är ju samma liksom, den refererar till någon annanstans i minnet. Och tänker ni att ni länkar ett värde där, hjälper det er att tänka rätt i de här sammanhanget? Yes, bra, fortsätt tänk så då. Använd era egna metaforer. Skapa dem själva. Kort introduktion till värdetyper och referenstyper. Det här kommer genomsyra allting som ni kommer. Lägga ut micken som jag har i datorn. Ja, det är lugnt. Ja, på distans. Vi håller bara på att byta batteri som helt plötsligt bara tog slut från att vara helt uppe. Alltid något som ska strula. Det är din på där. Ja, då behöver jag inte skriva längre då. Så, nej, jag trampar inte på någon mute-knapp på golvet. Det var batteriet som strular i kameran för första gången på... Jag vet inte hur många år vi har hållit på med det här nu, men... vi rullar. Värdetyp och referenstyper. 7 av 14 bilder. En kvart kvar. Det här var det viktigaste som jag pratat om. Egentligen. Och det här med liksom, när vi tittar på en array, hur man använder och jobbar med en array, så det här resonemanget som jag haft runt omkring om att en array är en referenstyp, det påverkar jättemycket när vi håller på att jobba med saker och ting som har med funktioner att göra. Dels när vi, kan vi ha liksom en array som i det här fallet som returnerar ett objekt, som returnerar det här. Och det är inga konstigheter med det här. Tror jag. Hoppas jag. Nu skriver jag allting här och är en och samma fil här. Vad är det för någonting som händer och sker här då egentligen? Okej, här har vi en funktion. Och den funktionen returnerar en array. Och det ser man ju där på rad 7, returns. Och så inom klammerparentes så står det numbers och så hakparentes. Så det här betyder okej, det här är en array med numbers i. Då har vi... definitionen av funktionen. Vi anropar den här och in till den så skickar man en femma, det vill säga vi vill ha 5 stycken slumptal. Och sen skriver vi ut den där. Och det som händer inuti den här funktionen, vad är det då? Jo, här så skapar vi en lokal variabel, random numbers, som refererar till en array. Vi fyller på den där arrayen med lite slumpade värden i det slutna intervallet mellan 0 och 9. Om vi ska uttrycka oss någorlunda matematiskt korrekt, vad det är för någonting som händer och sker här. Och sen har vi fyllt upp den där arrayen med antalet efterfrågade slumpade värden, så returnerar vi inte arrayen utan en referens till arrayen. Va? Och den tar vi hand om här i numbers. Så numbers kommer nu att referera till den där. Och när vi skriver ut det här så skulle det kunna bli till exempel 5, 8, 7, 1, 6. Det är ju slumpen som avgör. Fick jag en fråga här tidigare här. Det kanske kan vara lämpligt att ta upp den. I och med att jag har konst här, kan jag då göra push till den här då?
För push, vad är det den gör? Jo, den lägger på ytterligare ett element och ett element och ett element och ett element. Va? Vi börjar ju här med en tom array och sen så lägger vi till element allt eftersom. Och det som står efter parentesen efter push, det är ju det värdet elementet får, va? När vi lägger till det. Och då push, den lägger till ett nytt element på slutet av arrayen hela tiden. Kan jag förändra en array när den är konstant? Ja, det enda som är konstant här, det jag skapat ursprungligen. Sen att jag kan manipulera den här arrayen och dess innehåll fullständigt, det har ingenting att göra med konst. Elementens värden är inte konstanta. Utan det är bara liksom var någonstans i minnet som den här arrayen befinner sig. Det är det som är det konstanta ur random numbers perspektiv. Så jag kan alltså inte här göra på det här viset, eftersom då skapar jag en helt ny array som random numbers ska referera till. Och det får jag inte göra, eftersom random numbers måste referera till ett och samma array-objekt hela tiden. Det är det som har att göra med konst här. Om jag ska visa det. Ja, knappt jag vill visa det här. Sådär, nu blir arrayen definitivt ingenting som jag inte kan manipulera med, för nu fryser jag den. Men det är så ni inte. Det där är jättebra att veta om när vi kommer så långt som examinationsuppgift 2. Kom ihåg det då. Nu är det strul igen, Johan. Ja. Men jag fortsätter. Ja. Får de titta på det sen. Wow. Vad händer nu? Kan jag skriva strul med nätet, men vi spelar in lokalt? Ja, har du redan gjort det? I strömmen också? Eller i... Där startar lokal inspelning. Ja, ja. Men hur som helst, när vi sitter och när vi jobbar med det här, det är inga problem för oss från en funktion att returnera en referens till en array. Det är en massa problem. Det går lika bra oavsett om vi kör med en array eller inte här faktiskt. Börjar bli riktigt intressant här. För nu ska vi titta på vad händer egentligen om vi kör en array som en parameter. Finns det någonting som man måste ha i huvudet då? Okej, exempel från sliden här, va? Och vi börjar med att skapa en funktion som heter log double up. Och till den så kan vi då skicka en array som results refererar till. Vi ökar varje elements värde med 2, därefter så loggar vi. Vi skriver ut i konsolen. Okej? Det är det som händer i den här funktionen. Så då ska vi väl använda den här funktionen. Så då skapar vi en array som heter scores. Och den har ju värdena 18, 9, 23, 12, 21 och 17. Vi skriver ut den här arrayen. Och då kommer det såklart att skrivas ut 18, 19, 23, 12, 21 och 17. Och ingenting annat. Okej? Okay? Sen så anropar vi log doubled up scores.
Och vad händer då? Jo, den arrayen som scores refererar till, det är samma array som results kommer referera till, eller hur? Så när vi loopar igenom den här, då ökar vi värdet då. 18, 9, 23, 12, 21 och 17 är ju det som results refererar till, den arrayen som innehåller dem. Så om vi tittar på det första elementet som är 18 och dubblerar vi det så blir det 36, va? Och sen så blir det 18 och så blir det 46 och så blir det 24 och 42 och så 34, va? Och det skrivs ut på rad 7. Så den här kommer jag skriva ut det dubbla då. Så 36, 18 och så vidare, va? Okej. Sen returnerar vi funktionen här nu då och så fortsätter exekveringen här och då kan man ju fundera på vad är det för något som skrivs ut nu då? Har vi några idéer? Ja. 18, 9, 23, ja och så vidare. Jag tyckte först att det stod bad där, så jag tänkte att det passade jävligt bra. När jag skriver en kommentar så där så förstår jag att nästa fråga blir, har vi fler förslag på vad det är för någonting som kommer att skrivas ut? Ja. Det dubbla. Det dubbla, 36, 18. Ja, så orkar jag inte räkna mer. Jag blir hjärntrött nu. Mm. Frågan är bara vilket av de här två olika som är korrekt då. Det var ju många av er som hängde med på det här. Ni som sitter här på campus så jag kan se om ni hänger med någorlunda på det här eller inte i alla fall. När vi hade det här med numbers och figures. Jag var ju numbers och Johan var ju figures. Eller hur? Okej. Okay. Jag är scores och Johan är results. Vi var liksom två olika referenser till ett och samma objekt, så därför så... Nej, inte rätt. Utan det blir 36, 18 och så vidare, det blir det dubbla som är det korrekta i det här fallet. Eftersom det som vi skickar in här, det är inte en kopia på arrayen, utan det är en referens till arrayen, så vi modifierar originalet. Och det här är, säger man då, alltså om den här funktionen log doubled up, det är ingen pure function eller pure method. I det här fallet så är det här en funktion, men det är ingen pure function och det betyder helt enkelt att den här funktionen har oönskade eller den har sidoeffekter. Det vill säga den påverkar argumentet scores och den underliggande arrayen som scores refererar till. Och är den pure function så får den inte göra det. Sen är den inte en pure function av en annan orsak också, det är att den innehåller console.log. Det blir en bestående förändring när vi anropar den här, det vill säga det kommer ut någonting i vårt konsolfönster också. Så av den anledningen så är den inte heller en pure function. Och det här är ju inte alls en bra grej, för jag menar, det kanske är som så att jag vill anropa den här funktionen och elementens värden ska dubbleras och det ska presenteras, det är det som jag önskar. Men jag vill inte att den originalarrayen ska påverkas. En annan definition till då, liksom, som gäller för en pure function, det är att anropa den med samma argument ska exakt samma sak alltid hända. Oavsett, va. Så har jag en funktion som hämtar dagens datum så anses ju inte den vara en pure function eftersom dagens datum det förändras ju. Eller hur? Så, hur ska vi lösa det här då egentligen? På ren svenska. Någorlunda på ren svenska. Jag kan säga det att i många kurser när man pratar runt omkring arrayer och man talar svenska så kallar man dem vektorer.
Det är den mest korrekta benämningen, men jag använder mig. Jag pratar lite svengelska här när det gäller det här begreppet. Men arrayer i alla fall. Och så, om vi inte vill att originalet ska påverkas av något, då måste vi se till att kopiera det och värdena då. Va? Okay? Det är inte så konstigt. Det är en baggis. Konst copy är lika med results. Så där då. Jag har gjort en kopia, eller hur? Nej, just det. Det här var skjutsingen också. Det här var ingen värdetyp. Det här var ju en referenstyp. Det enda som jag gjort här då, det är att jag säger att copy ska referera till samma array som results refererar till, som är ju i samma array som scores refererar till. Så nu har vi helt plötsligt tre referenser till en och samma array. Kan en array ha hur många referenser som helst då? Ja, det finns ingen praktisk begränsning skulle jag vilja påstå. Jag kan sätta upp 1 miljon referenser till en och samma array. Varför jag nu skulle vilja göra det? Så det är ju inte bara att göra en vanlig tilldelning som vi gör när vi jobbar med värdetyper, utan här måste jag faktiskt göra som så att jag måste känna till att det finns något som heter slice. Sen är jag hemma. Det är det absolut enklaste sättet att skapa en kopia på en array. Det kanske inte är det mest effektivaste, och räknar man klockcykler här då, mikrosekunder, så kanske det går fortare att skapa en kopia genom att skicka med en nolla här, så den vet från början att den ska ta hela arrayen från första elementet. Ja. Kan man inte kopiera med en map också? Jo, man kan kopiera på många olika sätt, men det här är det mest vanligt förekommande när man börjar med det här. Man kan kopiera med array from och allt möjligt sånt här också. Vad map är för någonting, det kommer jag till alldeles strax på en bild. Men just i det här fallet så kommer vi nu alltså att skapa två stycken arrayer där scores och results refererar till en array och copy refererar till en helt annan array. Deras respektive innehåll i respektive element är dock den exakt densamma. Och allting som vi gör med copy här påverkar bara copy och ingenting annat. Så därför så kommer ju det, den arrayen som scores refererar till att vara oförändrad. Ja, är den pure function nu då? Nej, det är den inte, för vi har fortfarande en konsollogg kvar inuti den, så den anses fortfarande inte vara en pure function. Men nu saboterar den inte originalet längre åtminstone. Och det var ju det här som jag gjorde nu som står på den här bilden, med att man kan köra med slice då. Eller map, eller ja, det finns många olika sätt vi kan skapa en kopia på en array, men slice är väl den som är den historiskt mest vanligt förekommande. Vad är det nu? Bild 11 av 14. Det är ju rätt vanligt att man vill sortera en array. Vilken tur då att vi kan göra det genom att anropa sort. Fastän, det var ju ett rätt så bra namn. Slice skapar man en kopia med. Sort och sorterar man. Namngivning kan man alltid fundera över. Men value sorten sorterar den här fantastiskt fina arrayen. Det enda bekymret med det här är att det kanske inte sorteras på det viset som man förväntar sig. För har vi 2, 48, 10, 1, 8, 24, 4. Hur vill vi att den ska vara sorterad? Det är ju number det här handlar om. Ja, vi förväntar oss kanske inte att få ut 1, 10, 2, 24, 4, 42, 8. Eftersom det sättet som JavaScript sorterar när vi bara anropar sort rakt upp och ner på det här viset, det är det som man kallar lexografiskt. Det vill säga, den översätter varje elements värde till en sträng, sen sorterar den det. Och strängen 1 och strängen 10 och strängen 2. Ja, vad börjar med? Då tittar ni på ettan, och ettan har vad då för något ASCII-värde? 49, det vet väl alla. Och sen tvåan har ju 50, så det är därför som tvåan kommer efter ettorna här. Och det är därför som åttan kommer efter 42:an där.
Det blir översätt till stränga, så tittas det på det första tecknet och så första tecknet översätts till ett ASCII-värde som ett heltal. Och 0 är 48 och sen 1 är 49 och 2 är 50 och så vidare uppåt. Men det man behöver göra då, det är att man skickar med ett sätt att jämföra de här på, och det kan man ju skriva på lite olika sätt. Så vi måste tala om alltid i JavaScript hur vi vill att talen eller elementen ska sorteras, för vi kan inte anta att det sorteras på korrekt sätt annars. Ctrl Ö, Ctrl F5. 1, 2, 4, 8, 10, 24, 42. Sorteras korrekt, va? Vad gör den här lilla? För vi skickar med en funktion här med sort. Så för varje jämförelse, det är en quick sort som det heter, som den här algoritmen är under huvudet. Vi behöver inte gå in på alla de enkelsort och bubblesort och vad det nu finns för olika sätt att sortera. Vi anropar sort. Jätteenkelt. Vi fokuserar på hur ska vi jämföra två stycken element med varandra. Och det enda vi behöver fokusera på här är att returnera antingen 0, ett värde större än 0 eller ett värde mindre än 0. Och det där betyder på olika sätt att de här elementen ska sorteras före eller efter varandra eller lämnas orörda. Det är det som det här handlar om. Och då jämför vi två stycken här. Så 2 minus 42. Okej, det blir ju 40 det då. Så tvåan ska sorteras in före 42. Det är det som det här betyder. Så gör den så och jämför det här jättekvickt, alltså med hjälp av en algoritm som heter Quicksort. Och allting är fix och färdigt, och vi har vår array 1, 2, 4, 8, 10, 24, 42. Och nu sorteras originalet alltså. Den returnerar inte en ny array som innehåller det här, utan originalet sorteras. Någon gång i framtiden så kommer jag förklara vad en arrow function är. För det där är samma sak. Det som stod alla nyligen där. Det är ett kortare sätt att skriva exakt samma sak. Men det där blir en funktion, det här kallas en arrow function. Och har jag bara ett enda uttryck efter den där operatorn där, lika med och så större än tecknet där, så behöver jag inte ens skriva return framför. Mm. Men det är samma sak som vi hade här alldeles nyligen. Första gången i sån arrow function, coolt. Ja, den är rätt så cool den här grejen. Och man använder den oftast just i sådana här sammanhang med sort och map och filter och vad det nu kan vara för några olika funktioner som vi jobbar med, eller metoder som vi jobbar med, som finns i anslutning till array. För det finns ju så väldigt mycket mer där. Som for each till exempel. Det finns någonting som heter reduce som gör att vi kan reducera, vi kokar ner en array så att den visas på det viset som vi vill. Man kan använda till exempel för att summera alla innehåll som finns. Det är ett sätt att jobba med reduce. Man kan göra, det behöver inte just vara A plus B, det kan vara någonting annat. Vad som nu är lämpligt. Så for each reduce, och sen så har vi filter. Alltså istället för att skriva en for loop och en if-sats så kan man jobba med filter istället. Och det är de här som är de här higher order functions då. Så kan vi göra om en array till en helt annan array. Som till exempel använda map. Och här kan vi då använda det för att till exempel i det här fallet så multiplicera alla elements värde med 2. Men man kan ju bara returnera A rakt upp och ner och då får vi en kopia. För map returnerar nämligen en helt ny array. Jag ville bara visa att det fanns några stycken ytterligare metoder. Va? Men besök MDN och kollar upp till exempel, vad är det för någonting som en array kan egentligen? Vad är det för någonting som en string kan? Vad kan jag göra med number? Vad kan jag göra med vad det nu är för någon datatyp som ni sitter och jobbar med? MDN har svaren. Det där var bara liksom ett litet smakprov på de olika metoderna som finns. Här var en bild kvar.
Och det är den där, för nu är det slut för idag. Det var lite tekniska strul här, både av det ena eller andra slaget, men ni som satt och följde det här på plats, ni fick väl i det som ni behövde. Och resten får ni väl kika på det som kommer att publiceras så småningom då.